Ja, nu ska ni få träffa farbror Frippe igen. Ni vet han med bildburksskafferiet. Och han är ju väldigt rädd om sin uppfinning. Så i förra programmet gömde han nyckeln till skafferiet väldigt noga. Eller var det egentligen? Gömde han den eller glömde han den? Nu får vi se om han hittar den. Lånat på biblioteket. Boken om all världens tåg. Den ska jag läsa. Sen. För nu, mitt märkvärdiga skafferi. Jaha, vad la jag nyckeln? Jag minns att jag gömde den väl, red om hemligheten, bilderburkarna i skafferiet. Jag har fått tänka nu. Jag minns att jag skrev upp på en lapp var den finns. Vad är lappen? Nu ska vi se. Är det fågel? Är det fisk? Eller mitt emellan? Ja, jag skrev upp på en lapp var jag la den. Och nu kommer jag inte ihåg var jag la lapp. Ben. Vad får man göra då? Jo, då får man leta. Och då börjar man med bokhyllan. För den kan vara där. Där. Någonstans där kan den inte vara. Aha, kanske ändå det här dumma skrivbordet. Den här lådan hade jag den i förut. Det kommer man säkert ihåg. Men där finns den inte nu. Nej, inte där. Under fåtöljen kanske den är den lilla lappen. Är inte under någon fåtölj. Och fickorna har jag ju gått igenom. Jag förstår inte. Alla fick. Ibland begriper jag ingenting. Nyckeln måste ju finnas någonstans. Någonstans måste den finnas. Åh, jag ska hitta nyckeln. Låd. Nej. Nej, jag står. Nyckeln kan ju inte flyga. Kom fram, dumma nyckeln. Jag har ju ingen annan att bli arg på heller. Det är ju mitt fel att nyckeln är borta. Och jag hittar ju inte nyckeln genom att skälla på mig själv. Kistan. Nu ska du fram. Nu ska du. Nej, jag begriper ingen. Är jag så arg? Det måste jag se efter hur det ser ut. Det var nog bland det argaste jag har varit. Men nu ska nyckeln fram. Om jag så ska vända upp och ner på allting. Nyckeln där. Hela tiden. Ja, men jag minns så tydligt hur jag tog en lapp och så skrev jag var nyckeln fanns. Och så la jag den i en ask. Eller gjorde jag inte det? Ja,
Nu måste jag lugna ner mig. Nu ska jag ta det riktigt lugnt. Och en lugn och stilla burk ska det få bli. En sommarkväll. Det blir bra. Och sitter här. Lugn och stilla. Och andas ut. En lugn och stilla sommarkväll var det en liten pojke som glömde sina träskor. Lugn. Vad man mår bra på musik. Hur skulle man klara sig utan musik? Och hur skulle det gå utan att det blir sommar? Sommar. Sommarminnesburk. Nu ska vi se en sommarminnesburk. Här. Med vykort från sommaren. Härligt, härligt. Nej. Ja. Solen skiner väl lite. Oh. Så här. Så, nu då. Oh. Varmt blir det väl också. Det tror jag. Sådär. Nu då. Nu ska vi se. Jesus, man får ju akta så man inte får solsting. För det är inte bra för lilla gässan. Så, nu är gässan klar. Sommarminnesburk med vykort från sommaren. Jag höll på att glömma. Jag får ju ont i öronen bara jag tänker på vatten och bada. Nu sommaren. Thank you.
sommar. Dagarna är långa och ljusa. Va? Va? Jag hör inte. Hallå? Jag hör inte vad jag säger. Hallå? Ah. Ja. Dagarna blir så långa genom att det är ljust så länge på sommaren. Jag är uppe tidigt på morgnarna. Jag går upp med tuppen. Kuckeliky, vakna nu, låter han varenda morgon. Annars så blir det ingen morgon. Kuckeliky, vakna nu. Kuckeliky, vakna nu. Varenda morgon likadant. Men vad säger tuppen egentligen annars? Vad säger tuppen när han cyklar? Kuckelihjul. Vad säger tuppen när smörgåsen går i 1000 bitar? Kuckelismul. Vad säger tuppen när det är julafton? Kuckelihjul. Vad säger tuppen när han ser en kyckling? Kuckelikul. Vad säger tuppen när han har slagit sig? Kuckelikul. Vad säger tuppen när han ser sig i spegeln? Kuckelikul. Ful. Vad säger tuppen när han är roligt? Kuckelikul. Vad säger tuppen när han ser en annan tupp? Kuckelitupp. Kuckeliku, klockan är 7, sa min mamma jämt när hon väckte mig. Ja, det var på den tiden. Jag kommer ihåg när jag var 6 år gammal. Det faktiskt, alla stora har varit små. Det är mycket länge sedan jag var 6 år. Men jag minns att jag var inte längre än så lång var jag. Jag vet att jag nådde precis så här högt över pappas skrivbord. Det är det här. Jag hade ju inte glasögon på den tiden. Och kamma sig, ja, det gjorde man på söndagarna någon gång. Och så hade jag hade kortbyxor. Så. Så, det hade alla pojkar på den tiden. Och glad, jag var glad jämt, utom när jag var arg. Och så var jag nyfiken. Jag samlade och grejade med saker och ting. Och varje dag så sa de stora: men herregud, vad har du gjort nu igen? Men det svarade jag aldrig på. Det tyckte jag var onödigt. De såg i alla fall vad jag hade gjort. Svara ordentligt, sa de. Och jag satte igång och började prata. Och jag pratade om allting. Om allting vad jag tänkte och vad jag tyckte. Och då sa de stora: vad du pratar. Hur skulle det vara om du var tyst någon gång? Just det.
tyst det skulle man vara. Ren skulle man vara, välkammad skulle man vara. Och inte smutsa ner sig. Jo, det var på den tiden. Annars kunde man åka in i en garderob. Ja, det var ju lite annorlunda mot nu. Jaha. Här. På den här burken är jag bara 6 år gammal. Jag är knappast det. 5, 5,5 år. Och inuti burken här så har jag bilder på hur det kunde se ut här runt omkring när jag var 6 år gammal. Det fanns ganska många bilar när jag var 6 år. Bra vägar fanns det bara i städerna där det fanns mest med bilar. På landet, där var det lätt att ta sig fram efter regnväder. Flygplanen på den tiden, de var inte så stora och starka som idag. Det var så nytt med flygplan som man tyckte det var märkvärdigt att de kunde flyga. Uppvisningen på under och över. Och under och över. När jag var 6 år fanns det inte så många som hade rinnande vatten, utan man fick hämta vatten vid en brunn och sen hälla upp i handfat när man skulle tvätta sig och borsta tänderna. Det var väldigt ont om arbete. Den här mannen har skrivit på skyltarna att han lovar en belöning till den som kan skaffa honom vilket arbete som helst. Utan jobb och pengar kunde man få bygga sig en koja i skogen att bo i. Frälsningsarmén försökte samla in pengar till de fattiga, särskilt till julen. Man fick inte ihop så mycket i sina insamlingsbössor på stan. Kanske räckte det till några 100 påsar med mat att dela ut bland de fattiga som stod i kö. Så när en fattig mamma kom hem med en sån matpåse till sina barn så blev de så glada. Alltså. Barn som hade rika föräldrar, ja, de hade fina leksaker förstås. När deras dockor och nallar hade gått sönder, då gick de till en doktor för att få dem lagade. Tack, tack. Dockan är hel igen. Kungen då hette Gustav den femte. Här till häst i paraduniform. Vad är det här för bråk? Nej, det är dragkamp. För idrott och gymnastik hade blivit mycket populärt. Spark- och kälkåkning var också populärt. Fast det var väldigt kall vinter när jag var 6 år gammal. Jo, det var då det. Men barn blir vuxna. Så nu är jag så här lång. Så här lång är jag nu. Och jag har långbyxor. Och så. Så. Och skrivbordet är mitt för min pappa är död. Och glasögon. Jag har glasögon. Och det tycker jag är roligt. För då ser man så bra. Och nu tycker jag om att vara fin i håret. Så jag kammar mig. Jag kammar mig flera gånger om dagen.
och glad. Glad är jag, precis som när jag var sex. Utom när jag är arg och nyfiken. Nyfiken så att jag tagit reda på hur man gör bilderburkar och sen tillverkat mina egna. Och jag låser inte in barn i garderober. Jag stänger inte in någon. Jag har lärt en hel del sen jag var sex år. Bland annat, faktiskt, tror jag inte att jag sjunger bättre nu än när jag var sex år. Bluff och spark och tork och kvark, vor och sex mot värjad. En var ful och en var glad och en var dum i huvud. Hej, sa tork till lille kvark, känner du igelkotten pilt? Han som har varit i Paris, ja det gjorde Ivar. Hör du hans lilla runda tass, där som han trippar på sitt pass. Tripp och trapp och trypa, se hans lilla faster. Tomte far i skogens brus, sitter som ett päron. Han har inget eget hus, att i sin stora näsa. Söt och blöt är skogens fe, trollen är bjudna hit på te. Det lilla trollet, pass för det. Nu ska mormor bada, väva och spinna natten lång. Prinsen är här i 14 språng. Hipp och hopp och häppla, hästen heter Sverker. Stora slottet Rummeldimp ligger bortom fjärran. Dit får ingen komma in som ej kan baka struvor. Gyllenkrull och Sockertipp, nu ska vi dansa häxanbåt. Vill du med här så har du nåt. Sov du lilla tryne. Kungen är full av stock och sten. Skogen är full av lingonben. Pär är full av tomtar. Hur kan lillan orka? Jojomensan, det är inte alla som har sig själv i byxfickan i en gammal snusdosa. Åh, det börjar bli trångt i skafferiet. Man kan ju inte peta in dem heller. Katten också, då vet jag. Det finns bara en sak att göra. Jag får lov att städa. Stopp! Inte en dag utan lilla Märta. Eller plutt, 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 tog ett skutt, skutt, skutt över ån, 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 tappa tån, tån, tån in i kammaren efter hammaren, spika fast den lilla tån. Fortsätt.